Ja, kära vänner. Tillbaka i selen igen. Och minsann, om det inte händer lite grejer. Det måste man nog säga att det gör faktiskt. Speciella tider. Och då skriver den 15 september 2021. Och då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, det är ju anmärkningsvärt hur det här utvecklas. Vi ser hur folkbildningsprojektet sprider sig. Hur det blir mer och mer tydligt. Optiken klarnar. Bilden framträder. Varför det ser ut som det gör. Människor tror inte längre på det här systemet och de apologeter som har sagt att det här systemet, det är till för allas bästa. Det är så långt ifrån sanningen som det bara är möjligt. Det vill säga den sanning som bättre beskriver verkligheten. Ni ska ha ett fantastiskt tack allihopa. Helt otroligt. Helt otroligt. Det här är någonting alldeles i särklass på den här planeten. Och vi har ju pratat mycket om hur det här är viktigt med de här bilderna. Och de här bilderna som man har i tankarna. Hur man sätter ord på de här bilderna. Tanken är ju så mycket snabbare än vad ordsättningen är. Och tanken går alltid snabbare. Tanken är mer elektrisk. Känslan är lite mer kemisk. Donald Trump, han gjorde en gång en bild med sig själv. Med Rocky. Och det handlade om att hänga på repen under lång tid. Och låta Ivan Drago slå sig trött. Fast han lade till en detalj på den här bilden. Han lade till en, ja ska vi säga, som ett skimmer runt hans, eller sitt eget huvud som han hade satt på den här Rocky-kroppen. Och det handlar om en Bengt Edlén som var doktorand hos en Manne Siegbahn. Bengt Edlén, han var, som det låter, precis rätt så svensk. Och han upptäckte den här solkoronan. Han löste coronagåtan 1941. En tid då svensk vetenskap ägnade sig åt en massa saker av moraliskt ganska tvivelaktig natur. Det ska man ha lite i åtanke i de här sammanhangen nu. För det kommer att komma tillbaka. Ni ska ha det största tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett enormt tack för att ni stödjer kanalen. Och ni ska ha lika mycket tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och som sagt, som vanligt, ett stort tack för att ni hänger på telegramtjänsten. Det här är fantastiskt att få vara med och uppleva. Det finns en massa saker som händer parallellt. Och de här är koordinerade. Det är planerat. Det är ingen slump. Och när folk tar till det argumentet nu, då måste man räkna med att de vet att tur är det ena omständigheter kommer till förberedelse. Det vet man från den djupa statens sida. Och man vet att det här kommer att rulla ut sig precis som det ska och som det är planerat. Och det är inte till den djupa statens fördel. Därför är det nu panik bland dem som inte har stackel på, för de har ju haft sin panik redan. Nu är det många oroliga själar. Det är många jurister, journalister, bankanställda och så vidare, byråkrater inom statsförvaltningen som sitter riktigt i skiten, helt enkelt. Det blir inte bättre. Det blir inte bättre av att Joe Biden drar tillbaka de här luftrumsförsvarssystemen från Saudiarabien. Och plötsligt sitter den djupa staten i Saudiarabien utan
luftrumsskydd och kan bli påslagna av i princip vem som helst. De får inte köpa S-400-system för att akta sina egna arslen. Det är helt säkert. Ja, det låter ju lite tråkigt det här faktiskt. Man kan tänka sig att många är rätt ledsna. Men det är så det är. De här religiösa kulisserna faller också. Hur bra som helst nu. Det kommer att bli mer sekulärt igen. Och de som vill ha sin religion, de kommer att få ha sin religion. Men religionen kommer inte längre kunna användas som ett verktyg för att styra och kontrollera befolkningar till att kriga mot varandra. Det kommer inte att fungera. Det massmediala trycket på befolkningen eller förmågan att påverka är dramatiskt reducerad. Det finns ingen möjlighet att de kan återupprepa de här stolleproven ännu en gång. Visst, många är långt bak, så är det. Men det finns många som är väldigt långt fram. Och där är ni en väldigt, väldigt viktig del just nu. Vi har haft 9-11 och ja, det ser väl ut som att rätt mycket har varit i säck innan det kommer på sig. Det kommer klargöranden och klarlägganden i olika omfattningar som gör att det finns inte mycket kvar att prata om egentligen. Och som sagt, det gäller ju att känna igen de här namnen lite grann. Känna igen dem så att man kan använda dem som referens i sin korstabulering. Nu är den där Åsa-Nisse-typen på ny plats och nu är han på en annan plats. Ja, och vi kan utgå ifrån att han har, må ju ha bytt sin keps, men frågan är om han har bytt sin livsåskådning. Ja, föga troligt kanske. Så det är pressat värre och de är tvingade att köra ända in i kaklet för optikens skull. De är så att säga ofrivilliga huvudfiguranter i den här optikbildningen, skapandet av det här opinionsklimatet. Antingen de vill eller inte. Och det är ju lite speciellt när de då klarlägger då att det finns då folk på den saudiarabiska ambassaden i Washington som har medverkat till 9-11. Det gör ju gällande då att Bandar bin Sultan som säkerhetschef har haft fingrarna i. Det gjorde de det här för att på något vis utan hans kännedom kanske. Han blev ju trots allt säkerhetschef för Saudiarabien och han har inte sagt något sedan dess, så man får väl anta att det ändå förhåller sig på det ena eller andra sättet. Det måste man väl kunna göra, tror jag. Och ja, det är ju lite förargligt faktiskt att det blev så där för dem. Men så finns det ju ett Saudi Ericsson för all del. Och sen finns det någon form av associationsbestämmelse när det gäller kriget mot terrorismen, så där man kan associeras till. Och sen finns det en exekutivorder från 2018 som möjligen gör gällande också att det här är väl ändå inte så det ska gå till då. Och det kommer mer om det senare i det här myset. Och Bandar bin Sultan som sådan har vi ju pratat en hel massa om, och det är som sagt bra att läsa på om honom. Och när man har läst på om honom så, då är det ju som det är. Man kan liksom inte missa hur det här är kopplat, och kopplar man det till Al-Amoudi, så vår käre saudier på Stockholmsbörsen där, så det är ju någon som bestämmer i alla fall, så är det ju. Men att det är de här saudierna, ja, det är väl som det är, men den saken ser ut som i alla fall. Det kan vi utgå ifrån. Ja, och det är ju ganska så pinsamt egentligen, kan man ju tycka då, när man ser de här bildsättningarna, när man ser George Bush och då den saudiska kungen hålla varandra i hand och såna här grejer. Och ja, det är liksom som det är, men som sagt, det är en väldigt lång planering i de här sammanhangen, och man får ju anta då att man redan i princip från 9-11 har varit medvetna om vad det här är för någonting. Och att Bandar bin Sultan har alltså
medverkat till det här uppspelet eller inspelet till den optik vi ser nu. Det är svårt att förstå det här på något annat vis nu. Och därför finns det naturligtvis parallellt en massa andra sekvenser ur parallella perspektiv som faktiskt har samma planering. Man har inte chansat, man har inte skjutit från höften. Det finns inte en möjlighet helt enkelt. Jaha, svenska aktiemarknaden är Europas start. Klart största tog vi upp i slutet. Det är värt att poängtera igen naturligtvis. Så är det ju. Och är det bra eller dåligt? Är den produktiv den aktiemarknaden? Vad skapar den för någonting? Är handel med finansiella instrument? Är det någonting som är realvärdeförädlande? Eller är det någonting annat kanske? Är det någonting bra eller någonting dåligt? Är det närande eller tärande? Helt enkelt. Det är inte så jättemärkvärdigt heller. Den amerikanska marinkåren övar i Stockholms skärgård. Det har de gjort i decennier, så det är väl inget nytt i och för sig. Men i dagens läge så skulle ju det i kombination med de här övningarna som har förevarit tidigare när det gäller de här persontransporterna med de här Osprey-flygplanen man har övat då under vintern, den gångna vintern då, skulle faktiskt kunna vara lite intressant. Och sett till Gotland så får vi nog säga att det är hyfsat intressant faktiskt. Jaha, vi mår för dåligt av för mycket fritid i Aftonbladet. Det kan man ju tycka är lite annorlunda. Och om man säger som så, är inte visdom hela ett lidande på något vis? Eller? Trodde jag. Har de missat det på Aftonbladet kanske? Eller är det här något annat? Är det kanske en fingervisning om riktningen i det här? Ja, det får man ju anse i alla fall som en rätt klar klarläggning av den socialpsykologiska programmeringens effekter. Detta alltså ett system som till sin inneboende mekaniska funktion ovillkorligen leder till att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Rastlösheten över att tvingas till att umgås med sina egna tankar är ju trots allt den ovillkorliga vägen till att sluta tänka. Eller då depressionen, avtrycket från de här av samma anledning, allt med växande omständigheterna som man aldrig kan fylla själens tomrum med lycka. Det är värt att reflektera lite över det här. Det här med orden, sätta ord på tankar. Betrakta sig själv i vad som har varit, vilka känslor man har erfarit, utifrån vilka intryck. Hur rimliga är de här egentligen? Speglar de här egentligen vad man vill innerst inne? Eller spelar det kanske lite mer ur ett mer kortsiktigt perspektiv? Var kommer känslorna ifrån? Kommer de utifrån eller inifrån? Och så vidare. Ja, hur kommer det sig då att man inte är så tillfreds med, eller trivs då med att inte vara ensam med sina tankar och känslor? Man är ju ändå ensam om dem, det är ju ingen annan som kan uppleva dem, inte ens om man har empati. Men så, det börjar ju bli rätt så klart i ljuset av den språkvård som har varit i det här landet. Det kan man ju tycker jag är värt att beakta också. Jaha, Department of Homeland Security-chefen, stabschefen där, han avgick hastigt och lustigt. Vi har under lång tid följt en David Clark, en färgad sheriff där. Han måste få en framträdande roll på slutet. Han är demokrat. Det är han. Men han har rätt så konservativ värderingar i det där. Och han är inte så förtjust i Black Lives Matter, kan man väl kanske tillägga. Han anser att det är ett verktyg som instigerar till en massa destabilisering i det amerikanska samhället.
Och det kan han väl kanske möjligen ha en poäng i då. Ja, det är som sagt, det är ingen inblandning alls i de här 9-11-grejerna från Saudis sida, ser man i tidningen. Det är ju närmast garanterat nu, hugget i sten. Men frågan är det verkligheten? Nej, det är inte verkligheten. Inte alls. Och läser man som sagt på om Bandar bin Sultan, så ja, som sagt, han är då kungens exklusiva budbärare och Vita husets springpojke, och ja, i över 3 decennier var han alltså ansikts utåt för Saudiarabiens lobby, och USA ses ju som allmänt en av Saudis viktigaste allierade. Saudi är det enda landet på planeten som inte behöver redovisa sitt obligationsinnehav av amerikanska statsobligationer. Det är en tvättmaskin av rang. Där finansieras en hel del. Det är därför man inte vill till exempel revidera Fed. För det kommer bli jättekonstigt, helt enkelt. Och det här är naturligtvis någonting som kommer att komma i dagen nu. Och den svenska inblandningen i samband med Saudi. Ja, vi vet att den var på tapeten redan 2012 alltså. Och då var stacklet draget. Och sen kan vi backa ner det precis som vi kommer kunna plocka ner det här längre och längre bak i historien hela tiden. Och där befinner vi oss nu. Alltså vi kommer att se det här krypa bakåt samtidigt som vi går framåt. Det är ju lite trevligt faktiskt, sådär. Jaha, varför ge Cementa en gräddfil? Och det är ju lite speciellt. Alltså, vi tyckte då att i anledning av det så, ja, minns han om inte Jimmy Hoffa hamnade i Cementen till slut. Och ja, en klassisk trådkommentar i ämnet la vi till då, det här att det kan ju användas restprodukter ifrån järnmalmsproduktionen i de här sammanhangen. Och det kan ju vara så här att faktiskt meningen med hela det här spektaklet kan ju vara att bryta det här cementmonopolet. Eller monopol, oligopol kanske, men det spelar ingen roll, det är ett kluster. Så. Och ja, då fanns det en antitrustlagstiftning i de här sammanhangen. Och minsann om inte det här Security Exchange Committee finns inblandade i de här sammanhangen också. Det är lite speciellt. Och ja, det här är ju jättetydligt nu i de svenska medierna, redan i Svenska Dagbladet. Och det kanske man ska tänka på varför det blir så här nu. Alltså det handlar om att skapa optik. Det handlar om att människor ska förstå. Det handlar om att människor ska förstå att det här med vaccinet, det är någonting. Det här med covid är någonting annat. Vilken relation har de där egentligen till varandra? Vilka politiska syften har legat bakom etablerandet av de här opinionsbildningsinsatserna som har gjorts? Vem har gjort vad? Utifrån vilket syfte? Ja, debatten om Cementa tog fart när Mark- och miljööverdomstolen konstaterade att Cementas ansökan var behäftad med så väsentliga brister att den inte kan utgöra grund för ställningstagande också. Det var en svidande kritik mot ett bolag som omsätter miljardbelopp. Att Cementa inte gjort sin hemläxa hade expertmyndigheterna tydligt visat under hela processen. Bristerna var så grova att domstolen såg det som omöjligt att väga mellan produktion och det miljövärden, inte minst grundvatten som tog på spel. Och det är ju lite sådär speciellt, alltså det är ju väldigt märkligt där. Men, och det märker man ju då, att hur kom det sig egentligen att man aldrig tog upp det här, om det nu är då Cementa eller Heidelberg då som står för det här. Varför kom inte liksom diskussionen upp? Kan Heidelberg möjligen då leverera här? Eller är det någonting annat som ligger som skäl och grund till den här utvecklingen vi nu ser? Och det är det ju såklart. Det är så det är. Det handlar inte om det här som man flaggar upp för, de här jobben. Det är inte det. Men allt det här är teater också. Det handlar om att bryta den djupa statens hegemoni nu, en gång för alla.
Och ja, zoomar vi ut då från den här pikanta detaljen då, så kom så att analysen utgår ifrån att ingen cement i världen kan köpas in till Sverige från andra leverantörer i världen. Och så ser vi alltså en konsekvensutredning i några få punkter och en liten tabell från det närmaste särintresse. Där utöver då finns två korta delrapporter från konsultbyrån som regeringen gett futtiga 130 timmar att utreda då, ja, så att säga, förutsättningen för de här 400 000 jobben i landet då. Men det verkar ju seriöst då kanske, eller inte sådär. Utan att förringa de utmaningar som finns i det uppseendeväckande, vilket klent underlag som finns för regeringens forcerade ärendehantering och oppositionens indignerade tonläge. Det har bland annat inte utretts ordentligt vilken grad till exempel då Cementas ägare Heidelberg Cement, en av världens största cementproducenter med verksamhet i över 60 länder, kan förse den svenska marknaden med cement. Och det är ju sånt där som är helt otroligt konstigt. Och det är gjort så. Med flit. Det är gjort för att skapa optik i det här. Folk måste se för att förstå. De måste sätta ord på bilden. Själva använda sina egna ord. Saknar man förmåga att sätta ord på sina tankar och känslor, så saknar man också förmåga att kommunicera sina tankar och känslor i det här. Och det handlar om hur bra man sätter ord på sina känslor och tankar inför sig själv, såväl som för inför andra. Det första är en förutsättning, så att säga. Sig själv alltså. För genom sig själv så känner man andra. Inte bättre, man kan bara känna sig själv bäst. Det är privilegiet för individen. Också, vilket också är någonting som för med sig konsekvensen att individen måste ideligen försöka att förstå sig själv bättre. Annars börjar man att dö själsligt. Så, jaha, och jag vet inte exakt hur, ja, vad ska man säga? Det är just när det genom historien har slarvats med att beskriva miljökonsekvenser som svåra miljöproblem har uppstått. I det aktuella fallet står omistliga vattenresurser på spel. Och då gäller det att vara noggrann. Just när industrilobbyisterna ropar som högst är skälen extra starka för att tillämpa en sån eftertänksamhet med vilket ett land bör styras. Då faller slutsatsen ut att det är oacceptabelt att lagstifta en gräddfil för ett enskilt företag. Och vi förstår alla vilka företagsintressen eller vilken företagsstruktur det är som ligger till grund för det här och vad det är för någonting som ska exponeras. Det är helt jävla uppenbart. Så det är ingenting att diskutera egentligen. Det är helt självklart. Om man bara tänker efter det allra minsta i de här sammanhangen. Jaha. Och vi kommer in på det här med att Rupert Murdoch köper kändissajten TMC. Och det är ju lite intressant det här med Rupert Murdoch. Det fanns ett tidningskrig på 80-talet då. Och, eller mediekrig ska vi säga, mediekanalskrig. Och det var då mellan då Robert Maxwell och Rupert Murdoch. Och det här är ju lite märkligt. Och det var en teater, alldeles säkert. Den som bestämde det här ovanpå var precis gamla vanliga intresset. Numera klart exponerat i form av Red Bee och så vidare. Och det är ju en sån grej som Donald Trump junior anammar. Vi har faktiskt, alltså säga, signalerat det här lite grann. Hitåt och ditåt. Och det är så att ingen egentligen som är insatt i det här missar den lilla detaljen. Det är helt omöjligt faktiskt. Den här, ja, Rupert Murdoch, han åkte fast då för en liten, ja, telefonhackningsskandal och så vidare. Och frågan blir ju då naturligtvis, men om värde Rupert fick kolla på och fippla med telefonin hos folk, var det inte säkert då att, eller rättare sagt, fanns det då ingen möjlighet att, ja, det fanns en ytterligare part inblandad, typ en underrättelsetjänst och sådär, eftersom vad han pysslade med var ju faktiskt då, det luktade liksom hållhaksbusiness lång väg här. Faktiskt. Och vem kan det då möjligen vara? Ja, det är väl frågan som vanligt. Det är, ja, många är inblandade och
många kommer att få bära det hundhuvud och det ansvar de ska bära i de här sammanhangen. Det är liksom inte mycket att be för. Och ja, man kan väl säga så här att många har ju förklarat bort sig då i de här sammanhangen. Och i dagens läge, i ljuset av verkligheten, så blir det ju inte ens skrattretande. Det är patetiskt det här alltså. Ja, och vi har delat angående den här då phonehacking-skandal då. Det finns på Wikipedia, så det är bara att titta. Det finns inget att säga egentligen. Lägg på Red Bee ovanpå. Lägg på kontrollen över brittisk telekominfrastruktur sen typ 1890-talet eller något sånt där. Så ja, då är det ju vad det är här. Det är bara vad det är. Som sagt, Robert Maxwell, det är alltså Ghislaine Maxwells farsa, underrättelsetjänstsvängen, en och annan hållhake kanske, typ så, äpplet föll inte långt från träden, fick hon äran att ärva pappas små arkiv kanske, eller var det någonting som han tyckte var ingenting att ha. Ja, man vet ju inte, helt enkelt. Och det sitter jättehårt ihop och det är inte jättemånga människor i det här heller, faktiskt. Här i Sverige har vi ju lite svårare att komma igenom på grund av att vi har ju då ja, vår draksjuka då, eller som Tolkien kallar det för det, draksjuka, eller då som Karl Gerhard kallar det för guldgrävarspänsten. Det är lite samma sak med draken Smaug i Bilbo där, och som för övrigt just har hamnat på Netflix igen. Det kanske man ska tänka på, och den sista delen där kan ju vara värd att ugna igenom med avseende på hur utvecklingen ser ut nu och de själsliga dispositioner som visar sig vara rätt så olämpliga som grund för samhällets beslutsfattande. Det var ju vänligt sagt kanske. Jaha, och i slutet av månaden kommer bostadsrättsföreningen Taxeringsrevisorn 2 i Kinesiska muren på Thomsons väg i Malmö och säljas på exekutiv auktion. Det innebär med största sannolikhet att bostadsrätterna kommer att omvandlas till hyresrätter och att innehavarna kommer att förlora sina investerade pengar. Det är ju lite sådär, ja, det är ju svenskt med bostadsrättsföreningar om man säger så. Det är ganska svenskt att vara jordens mest privatskuldsatta befolkning, och det är ganska svenskt att, så att säga, myndigheter och banker har lyckats lura befolkningen till att skuldsätta sig själva. Det är ju ganska svenskt faktiskt. Det har de inte lyckats med på så många andra platser, och det är ganska svenskt att de här bankskulderna, de blir man aldrig av med. Det är också ganska svenskt. Faktiskt. Ja, och bostadsrätter är vad det är. Man har en låda i ett hus tillsammans med en massa andra lådor då. Lådeinnehavare. Och vad blir värdet i det här egentligen? Och varför är det ett värde egentligen i det där? Lådan i sig betingar ju inte det priset. Hur kommer det där sig egentligen? Och vad kan det sluta i? Vad kan det möjligen sluta i för någonting? Produceras det något i det, eller ur det perspektivet? Nej, det gör det väl inte, va? Vad är realvärdet i det där egentligen? Förädlingsvärdet är ganska lågt, även om det vill säga pris. Mekanismen är rätt uppenbart skev, om man säger som så. Man kan ju faktiskt sitta med en bostadsrätt och sen bara inte göra någonting annat än att köpa och sälja och köpa och sälja. Det har ju varit möjligt. Men är det rimligt? Nej, det är det inte. Ska det fortsätta vara så? Det kan inte ens. Inte ens om vi vill kan det. Så det är bara som det är nu, helt enkelt. Och ja, Kina flaggar från ett nytt håll angående det här med kärnbränslet, det begagnade. Man kan göra det i glas, och det är naturligtvis inte det enda man kan göra med det där. Man kan göra en massa isotoper. Man kan till exempel också använda det för de moderna reaktorerna. Så det blir ju lite annorlunda då med det här utbud och efterfrågan på kolvätemarknaden. Och det kommer inte att höja kolvätepriset
Helt säkert. Helt jävla säkert dessutom. Jaha, den kinesiska historien då med ostindiska kompanier och Storbritannien och för all del en hel del skandinaviska insatser också. Den är ju vad den är nu, va? Och att Indien är vad det är, kronjuvelen i det här gamla, där Ericsson har flest antal anställda på hela jorden då, som land betraktat. Vad säger det egentligen? Vad säger det? Och man säger från Global Times i Kina då att sida att det är ett sjätte öga i Five Eyes det här alltså. Men det gemensamma nämnen för alltihopa, det är vad det är. Och så har det varit sedan långt före andra världskriget. Långt före andra världskriget. Man kan säga att Boris Hagelin och kryptograf är ett bra märke över det. Förra århundrades största underrättelsetjänstkupp. Washington är på tå för att stoppa nytt kapitoliumvåld, och det kan man ju säga är lite speciellt. Det handlar om att exponera den djupa staten återigen. Och det är vad man håller på med. Det kommer bli en allt mer tydlig optik. Det här kommer aldrig att bli någonting annat än vad det ska bli. Inte ens nära. Det kommer kanske behöva att dieseln kostar 1000 spänn litern. Och att de får åka, alla i Norrland får åka som indier på biltaken i samåkning i 25 graders kyla. Och får mycket dyrare sprit. Och snuset blir indraget och så vidare. Det är möjligt. Det är helt upp till oss själva. Det är vi själva som bestämmer hur mycket av det här som ska till innan folk ställer sig upp och säger ifrån. Innan folk slutar och tror på att det här systemet är till för allas bästa. Det är bortom naivt nu. Faktiskt. Ja, det är mycket saker här. Och i Sydafrika så orkestrerades upploppen som satte delar i Sydafrika i brand på SVT. Och om man läser igenom den artikeln så det finns ju bakomliggande krafter i de här sammanhangen. Och vilka kan det vara? Sydafrika, Ericsson, JAS-plan, Stefan Löfven, fackföreningar, daghem, Göran Persson, Lisbeth Palme, sälja JAS, Dr. Alban och så vidare. Och så vidare. Det tar inte slut. Historiskt sett, De Beers diamanter, Cecil Rhodes, familjen Gandhi, Jan Smuts och så vidare och så vidare och så vidare. Ända långt bak i historien. Samma sak om igen. Och på många platser på planeten, givetvis. Det är svenskt. Den här enormt fina, ja, rent fantastiska Stockholmsbyråkratin som har spritt sig enligt polackerna som den svenska syndafloden. Den har mycket på sitt samvete. Och 1950-sträck är då någonting som har med radiohjälpen att göra. Det är värt att tänka efter och titta efter. De har bara seriösa samarbetspartners och så vidare. Men om man kollar på Allmänna arvsfonden till exempel, då visar det att de har betalat ut miljoner till Svenska fotbollsförbundet lite sådär. På ingenting. Och tittar vi på Sida så tror jag faktiskt inte att det är någon nu idag som upplever då att det verkar vara en seriös verksamhet som är sällan inblandad i korruption och moraliska tvivelaktigheter. Det verkar inte vara så. Det verkar som det där går som ett rött snöre genom alltihop. En röd tråd liksom. Kan det vara så?
Kan det vara så illa även här? Nu kommer det fram att det är, i USA är det så. Till en inte obetydlig del. Kan det vara, hur kan det vara här? Hur kan det vara här? De är lite fler, så det är liksom inte lika lätt att gå på djupet där som det är här. Ja, det är ju diabetes i Saudi, sägs det, som gör att det här bolaget GHP tänker fortsätta hålla på i Mellanöstern. Men nu åker man ur då mer eller mindre Förenade Arabemiraten och ja, har de köpt några strategiska produkter någon gång ifrån Skandinavien? Har det hänt? Kan de här ha varit infiltrerade? Men förresten, hur var det när de skapades redan då? Där mellan då 1915 eller slutet på första världskriget, men okej, vi säger 15 då, sådär. Ja, hur var det då då? Vilka intressen var det som verkade i Mellanöstern? Vilket var syftet, metodvalet, vad var det för någonting? Hur skulle det här styras enligt den här diplomaten, eller vad man ska kalla honom för, Picot där? Ja, hur kan det vara det där egentligen? Det hänger inte ihop. Ingen kände varandra alls. Nej. Ja, det är bara att läsa. Det är bara att leta reda på det här. Det är en kritisk punkt i de här sammanhangen. Och det här är gammalt. De sista 100 åren. De är verkligen som Ingmar Carlsson skrev i sin bok Roten till det onda. Det här är vad det är. Det är samma lirare som ligger bakom och instigerar till armeniska folkmordet. Som håller på med det här härska genom söndra spöket i Mellanöstern. Det är han som gör tvärt emot vad tsaren vill. Det är tsaren som blir drabbad. Eller då Ryssland. Ja, och det är Lenin som är först och skriver på Sykes-Picot. Det är samma Gustav Oskar som blir turk. Och så vidare, och så vidare. Med allt vad det här innebär. Jaha, en jude blev dömd för hets mot judar. Ja, det är ju lite udda med de där grejerna. Och som sagt, religionen ska ju kläs av sin politiska roll i det här. Utan det ska vara någonting som är just för religiöst troende. Och då får väl vederbörande som kallar sig för jude då, han får väl bevisa att den är jude då. På något vis, och att i så fall då att judendom inte främst bara är en religion. Det är väl det som krävs i de här sammanhangen. Och det kan ju bli svårt, kanske. På naturvetenskaplig grund i alla fall. Det kan vi ju säga. Prince Andrews försvarare visar att den moderna rättsstaten inte kanske är riktigt vad folk i allmänhet har förväntat sig, och därför så hävdar hans försvarare då att han inte har delgivits de här handlingarna korrekt, och det blir då, ja, saknar laga stöd eller rättslig grund då, kan man säga, eller legal standings då på engelska. Och det känner vi igen i samband med Donald Trump i det här. Och svenska medier, ja, de är som de är, och de är tvungna att spela med nu också. Talibansk jordbävning kan stöpa om Mellanöstern då, och den här utvecklingen som kommer. Men tänk om allt det här är planerat nu då, i så fall. Eller har Kina och Ryssland haft möten och träffat talibanerna innan utan att det har... helt utan anledning? Eller fanns det en anledning? Var den till och med koordinerad med USA? Ja. Det kan man ställa sig frågan om hur det var egentligen. Och man kan bara komma fram till en sak. Så är det också. Svenska FN-soldaters okända spioneri tog hem krigsmateriel. Willem Magrell känner att det är dags att gråta ut. Det viktiga var att inte åka fast. Det här sker i Aftonbladet, och
Och ja, vad ska man säga? William Agrell var själv på plats där nere innan han blev fredsforskare. Och han gör ju som han gör. Och det är väl frågan om de här böckerna som han kan i alla fall se ut eller tas för att vara skrivna med avsikt då att täcka då liksom skademinimera. Men nu börjar det gå så långt så det är frågan om de inte är skrivna med omvända syfte så att säga. Han har ju dessutom ett påbrå som gör att han kanske liksom inte kan svära sig fri från det här så jävla lätt. Han har varit medveten om rätt mycket saker rätt länge skulle man nog blygt sagt kunna säga. Faktiskt. Jaha, och det är väl lite sådär speciellt med Red Bee som sagt. För många, det är kanske lite nytt. Göran Persson har rätt om fattigdomen, Viktor Malm i Expressen. Och det kan man ju säga är lite sådär, ja. Göran har inte så lätt. Vi får hoppas att det inte går med som i hans namn. Men det verkar ju å andra sidan också inte kunna uteslutas att han faktiskt har haft fingrarna i burken rätt så rejält. Faktiskt. Och det kommer säkert inte vara sådär in i helvete smickrande. Och det här med att människor i dagens läge vill ha ett samhälle men tycker att de först och främst ska tänka på sig själva. Det kommer insikt. Och den här insikten innebär lidande. Och det lidandet är den mylla ur vilken visdom ska växa. Inte kärnfysik. Inte alls. Ja, och sen har vi då israeliska hälsoministern där han på en inspelning säger att det finns inga medicinska och epidemiologiska argument för det här covidpasset och det är bara för att skapa en opinion för eller tryck då mot ovaccinerade att vaccinera sig. Det kan vara värt att komma ihåg det nu när den här optiken börjar bli nästan lite Åsa-Nisse-modell på den. Så. Klimatkrisen tvingar tv-vädret att bli mer allvarligt. Och ja, det är klart att i det här landet så är ju saker och ting som det är naturligtvis. Och det är klart ska man politisera allting så då inkluderar ju det vädret naturligtvis. Och det är tämligen svenskt och dumt då. Och nu måste... Ja, så att säga, mediernas väderleksrapporteringar har länge varit muntra avrundningar på nyhetssändningarna. Men det är dags för meteorologerna att sluta med lättsamma övergångar och glädjetjut över solskensdagar och istället prata om klimatkrisen och bidrar till fler extremväder. Och det är i allra högsta grad relevant att beskriva orsakerna till att vädret är som det är, säger meteorologen Martin Hedberg. Och ja, jag vet inte vad man ska säga så här, liksom, lite om man ska vara vänlig då mot stackars Martin. Det, fast jag vet inte om man ska vara det kanske. Det här, men, ja, den främsta försvarslinjen hos en människa, den går ju alltså mellan öronen här någonstans då. Så här, man har med hjärnan att göra då. Och farmor hon sa alltid så här, alltså att tänk vad vädret har blivit mycket sämre sen det centraliserades till Norrköping eller då politiserades till central instans då. Och ja, skulle man kunna använda det här då, de här intressena som styr och kontrollerar allting, skulle de komma på den där idén att så att säga skapa befolkningsmässiga sinnesstämningar genom att använda väderleksrapporteringen till sånt? Skulle det kunna vara så? Det skulle det kunna vara faktiskt. Det ska inte förkastas. Jordskalv i Valdemarsvik, största på 12 år, ja, i sydöstra Sverige. Det är lite speciellt, vi var ju där och föreläste i närheten. Och ja, det måste vara därför som det bara blev så bra med spridningar och information helt plötsligt. Det var det som var jordskalvet kanske. Nej, skämt åsido. Men på frågan om varför skalvet inträffade just nu så var det seismologen Björn Lund. Ja, det är en slump att det inträffade just nu.
Ja, men det tycker vi var gulligt. Vad fint. Fint, fint helt enkelt. Heja Björne, frisk tumör. Jaha, och Joe Biden tycker naturligtvis i anslutning till det här att nu måste vi liksom ta tag i det här med klimatet, och det är väldigt viktigt. Och Göran Persson som vi nyss pratade om, han sa också det. Allt handlar om klimatet, det sa han någon dag tidigare där. Kan det vara så att den här klimathysterin och ja, våra kära pekolit och de här grejerna, kan det vara så att ska till någon exponering här nu? Kan det vara det som är själva prylen i det här globala folkbildningsprojektet? Finns det likadant någon annanstans? Finns det någon annanstans överhuvudtaget? Finns det på många platser? Är det koordinerat i den meningen att de här medierna faktiskt håller sig med samma inriktning och samma bakomliggande syfte? Kan det vara därför man har valt att göra sådana här truster och konglomerat av nyhetsmedlingen? Kan det vara därför som Expressen och CNN är strategiska partners? Kan det vara så? Kan det uteslutas att det inte är så? Nej, det kan inte uteslutas. Det är bara så. Ja, det är uppenbart att Joe Biden är rätt så välstacklad. Det tror jag alla har sett nu vid det här laget. Eller alla har ju naturligtvis inte sett det, men väldigt, väldigt många fler har sett den tidigare. Och det går rasande snabbt alltså. Och nu börjar det dyka upp döda sådana här talibanledare här. Hur kommer det sig egentligen? Har det här varit i säcken när det kom på sig lång tid? Har någon planerat det här noga eller inte? Eller är det bara slumpen? Som seismologen sa. Eller är det någonting annat? Finns det någon som har tänkt? Finns det någon som har räknat? Finns det någon som har tillgång till en enorm beräkningskapacitet som har räknat? Det kan vara så. Och det kan inte uteslutas. Inte alls. Ja, vi har en del att ta tag i som sagt. Och då väljer Vladimir Putin att smitta i inre krets. Vladimir Putin själv isolerar sig. Fast vaccinet fungerar. Jaha. Det kanske han gör, ja. Av den anledningen. I USA så har vi ju en färgad guvernörskandidat som heter Larry Elder, och han hävdar nu att det finns alltså massa väljarbedrägerier, röstningsbedrägerier i Kalifornien. Och det är ju väldigt fräckt alltså. Men det kommer i tiden, det kommer nu av någon anledning när det är guvernörsval här. Det är ju speciellt. Det är en speciell vecka nu. Det är det. En mycket speciell vecka. Och det kommer grejer hela tiden. Och många av invånarna då i San Fernando Valley, Kalifornien, blev chockade efter att ha ställt upp för att rösta i statens guvernörsval och ett provval där för att få veta att de hade redan röstat. Det verkar som att det här har varit planerat när man kommer fram till sådana slutsatser, alltså direkt här. Kan det vara så att valen i Kalifornien har varit riggade väldigt länge? Kan det vara så? Annars var det på Arnold Star, då var det hedligt. Eller så kanske det inte var det. Och jag ska säga, jag tyckte mycket om Conan-filmen och sådär vid den späda åldern sådär. Ja, helt enkelt. Men långt in på 80-talet i alla fall tyckte jag Arnold var jättebra. Men det visade sig sedermera vara lite snedbedömning från min sida när det gäller hans moral och rättsliga, eller så att säga andliga och själsliga spänst, ska jag säga istället. Jaha, och kinesiska staten tycker att George Soros är den mest ondsinta personen på planeten alltså, och son of Satan helt enkelt. Det är lite bullrigt kan man ju säga. Och i de här sammanhangen så har ju då George Soros
uttryckte saker som att Kina är inte den enda auktoritära regimen i världen men den rikaste och starkaste och tekniskt mest avancerade. Och Kinas CTE och Huawei, telekomjättarna, ska inte få dominera världens utbyggnad av 5G-infrastruktur. Nej, det tycks ju vara upptaget på den fronten och Börje ser ju som sagt ingen bakom sig, men ändå så säger då George Soros som han säger, och samtidigt då i Ericsson från det land som är det då mest Clinton-Soros-lojala landet på planeten. Samtidigt som då Daniel Sachs sitter i Open Society Globals styrelse och bror då till Fanny Wallenberg i de här sammanhangen. Så det är inte sådär vrål långt direkt emellan, om man säger faktiskt. Kanske spelar någon roll, vem vet. Och ja, kineserna tycker ju hur som helst att det får ju lite räcka då med det här, alltså. Kom igen nu här. Men nej. Och man påstår då från kinesiskt håll då att den här globala ekonomiska terroristen stirrar på Kina. Och han är tjurig då för att han, ja, eller besviken då, för han förlorar alla sina investeringar i Tencent Music och Baidu och Vishop tidigare i år då. Och han pröjsar då för Human Rights Watch och de sprider rykten då mot Kina och senast frågorna Hongkong. Och ja, som sagt, den ondaste personen i världen och Satans son. Det är ju mycket buller och man säger så här, det låter ju inte så där jätteartigt kinesiskt heller, va? Nej. Och den här optiken, vad är med den då för? Det kan ju inte vara för den inhemska kinesiska publiken i alla fall. Det är helt säkert. Så vem kan det här vara för då? Ja. Det går ut för på det sluttande planet så att säga, som består av nattkammalis för George Soros eller Gürger Schwarz vidkommande. Det är också helt säkert. Facebooks hemliga elit lyder under särskilda regler, har ju kommit nu i veckan här under senaste dygnen. Och ja, det är ju, de behandlar alla lika, har man ju hävdat med emfas då hur länge som helst, men nyligen läckta dokument, interna dokument, tyder på alltså på motsatsen, och som vi har sagt, det är ju delen, alltså det är helt oseriöst. Så hur ska folk reagera? De gillar ju Facebook. Hur många sätt finns det att lösa den här frågan med Facebook på? Ja. Vem vet, det kanske ska vara ett gemensamt globalt kommunikationsinstrument under internationellt överinseende. Ungefär som, ska vi säga, telekominfrastrukturen, eller? Nej, det ska vi inte säga, utan den ska vi ha på privata aktörer som till och med kan vara i andra länder. Jaha, fast telekominfrastrukturen utgör det centrala nervsystemet för ett land. Till och med enligt Världsbanken från 1972. Verkar inte det dumt? När ska vi lära oss? When will we ever learn? Jaha. Det är ju lite speciellt. Netanyahu känner till den djupa staten. Och ja, vittnena i den här muträttegången som Netanyahu är inblandad i. De flyger och störtar och har sig och dör. Och man kan väl säga att Netanyahu är väl kanske... ligger väl i märket lite grann för att känna till lite om den djupa staten, så kan man säga. Och ja, det kommer lite senare också. Men man har varit noga i den delen eftersom man har odlat den här kulissen med att det är judarnas fel, va? Det har man ju i bakgrunden så sett till att blåsa under där så att det här ska, ja. Och sen så har man å andra sidan då, man styr ju båda sidorna, så man har ju finansierat då SKMA också då för säkerhets skull och Expo här naturligtvis. Så är det ju givetvis. Det kör på båda sidorna. Det är så man vinner. Och ja, det är ju lite förärligt när Ericsson går in och börjar gå in öppet i Israel. När man tidigare då har hållit på med då, ja, som man säger, det har ju varit lite mer dolt i alla fall. Genom att de här teknikföretagen som finns i Israel har ju i alla fall behövt bara köpa, då har de köpt licenser istället av investorbolagen då i det här. Och det kan man ju faktiskt tycka är, då är det väl långt gånget när de är tvungna att gå in öppet ändå.
Och det sker alltså precis i princip samtidigt, och det är ett telekombolag inblandat i det här, alltså den här muthistorien då, så det handlar om en ubåtar också där för säkerhets skull. Och, men det var ju bara från ThyssenKrupp, och det har ju där med Bofors och Krupp, det har ju aldrig haft något samband eller på något vis. Så det har ingenting med någonting att göra. BESEC är det israeliska telekombolaget där också, och köper ju för sig då sin ja, kärnprodukterna från Ericsson då. Men det är klart, det är israeliska underrättelsetjänsten. Så är det ju. Så är det ju inte. Vi ställer inte upp på kungafjäsket, kommer då riksdagsledamöter från Centerpartiet och Socialdemokraterna på då helt plötsligt. Och ja, vad ska vi säga? Under galgen kommer förändringsbenägenheten. Det här jävla, och det menar vi inte heller enbart här med den här borgarkungen och det där, det är ju som det är, och den storyn har vi dragit nu. Alltså det finns, det där är, har ingenting med det här landet att göra, hade haft någonting med det här landet att göra efter 1809 när kungens sista juridiska makt togs bort genom slutliga införandet av högsta domstolen. Det här händer alltså samtidigt i USA. Och sen har vi haft nästa farsfiguren och hans förfäder då, som har hållit på alla möjliga konstiga vis. Och det får man ju ändå anse, alltså det, ja, att vi har fått en bild av att de tillför så mycket god PR för landet. Det var nog av nöden tvunget, för annars skulle det här ha liksom spårat ur för länge sedan med avseende på vad de egentligen har hållit på med. Det är ju liksom inga större socialpsykologiska stjärnor, alltså det här. Det torde ha framgått vid det här laget. Faktiskt. Och de här då som brukar vara med i republikanska föreningen, det ska man väl säga. Jag fick något år där, det var väl kanske 2013 kanske. 12, 13, 14, jag vet inte. Där någonstans. Då fick jag någon sån här pris från republikanska föreningen som någon viktig opinionsbildare på Facebook då. Och ja, men du vet, eller ni vet, när Birgitta Dahls politiska sekreterare blir generalsekreterare för den där föreningen, då hade jag slutat med de här idéerna om att tro att man kunde ta saker inifrån så enkelt. Alltså det hade gått på några sådana och konstaterat att det fanns så mycket mer ruttet än vad jag trodde i alla fall. Och ja, då var det så att säga som det var. Så ja, republikanska föreningen, ja, så där kanske va. Så där kanske. Det är som det är, kort sagt. Finländska staten tar direkt kontroll över storpost i SSAB. Och det kan man ju tycka är lite speciellt i det här. Och man pratar om då, så att säga, strategiskt viktiga produkter och bolag i de här sammanhangen. Och det här är ju någonting som MSB tycks ha gått bet på fullkomligt, att det låg inom ramen för vad de skulle hålla på med själva, va? I Finland verkar man något mer förstående för det här, men det, ja, det må ju vara så här. På tisdagen tog den finländska regeringen ja, beslut om att ta direkt kontroll över de aktier som statens ägarbolag Solidium sitter på i SSAB, motsvarande 6,3% av kapitalet och 8% av rösterna. Som ni ser där, så finns det alltså då någon form av preferensaktier inblandade i de här sammanhangen. Och det är ju lite, och de kan ju i sin tur vara försedda med optioner, alltså köp- och säljoptioner hos respektive innehavare. Det vet man ju inte på det sättet. Och tvingande optioner till exempel. Och det där är ju en sak man måste tänka på. Så vem som egentligen har makten när det finns preferensaktier inblandade, det är långt ifrån klart, om man säger som så då. Det är hyfsat långt ifrån klart i alla fall, skulle jag säga. Ja, och nu säger finnarna då att ja, Solidium sitter på SSAB motsvarande 6,3% av kapitalet och 8% av rösterna i den svenska stålkoncernen. Ägarstyrningen framöver kommer med därmed skött av statsministerns kontor. Det är ju lite så här halvspeciellt då, man säger så, i det här läget. Och det kanske beror på att det är någonting ganska speciellt som håller på att hända, och det kanske beror på att man måste faktiskt se till att inte Finland drabbas av en massa skit nu i konsekvenserna av att kärnan på den djupa staten exponeras. Kanske. Alltså, orsaken är då däremot, och det man anger då som
Det är att orsaken är att den finländska staten ser ett större strategiskt intresse i SSAB. Och det tror fan det i alla fall. Så långt är det okej. Okay. Den svenska stålkoncernen arbetar för att lansera fossilfritt stål 2026. Vilket också anses vara ett viktigt steg i att nå den finländska regeringens mål om koldioxidneutralitet 2035. Och då kan man inte ens som svensk låta bli att flina lite. Vad fan? Blir det fan mycket dummare nu alltså. Men ja, vi har ju faktiskt, det finns ju sådana här koldioxidfällor som kör ner där i ja, marken då, 1000 meter, och så kan bryta koldioxidmalm sen helt enkelt. Ja, men lite sådär kanske. Och SSAB planerar bland annat då att konvertera masugnar i sin anläggning i Brahestad för att minska sina koldioxidutsläpp. Och jag vet inte liksom, ja, det är ju rätt många människor som har faktiskt ett, ja, och vetenskap som verkar hålla på lite sådär. Ja, ursäkta. Så människors förtroende för den här vetenskapen och de här vetenskapsmännen med sina köpta forskningar, det blir vad det blir alltså. Det är ju så. Doktorer som har lånat sig till den här covid-19-hysterin. Det går så där helt enkelt. Journalister som i alla år har hållit på det här viset. Jurister. Men en kreditjurist som inte har fattat att systemet kan bli skuldmättat. Allvarligt talat, vad är han lämplig att rådgiva i för någonting? Eller fatta beslut om överhuvudtaget i ekonomiska sammanhang? Nej, det är som det är bara. Och det här börjar folk se. Människor börjar vakna. Människor börjar förstå. När vi åker runt i landet nu. Leve yogamorsorna. Fast de håller på att radikaliseras. Kan vi lägga till med ett litet hånflin. Så då. Ja. De fattar. Och fort går det nu också. Det är en enorm skillnad. Det här vet den djupa staten. De kan inte göra någonting åt det. Katten är ute ur säcken. Så är det. Jaha. Vi får väl hoppas då att ja, finnarna vet vad de gör. Maja Strandberg säger, hon är finansiell rådgivare i den finländska regeringen, och säger att det är ett stort eller ett antal skäl som gör att storposten i SSAB flyttas direkt till staten. SSAB har runt 3500 anställda i Finland, där stålverket är bra i stad, ses som särskilt viktigt alltså. Och det här är en fantastisk grej naturligtvis. Eller inte så. Det gäller optiken. Det gäller att skapa en bild. Det gäller att få människor att förstå. Helt enkelt. Och det blir bara dummare helt enkelt hela tiden nu. Och vi kommer tillbaka till den här Milli. Den här generalstabschefen då, som helt plötsligt fick för sig att han hade hand om den kinetiska operativa militära verksamheten i USA. Som vore han överbefälhavare. Det där är ju liksom ett sånt fel i beslutsgången eller beslutskedjan, så det liknar ingenting. Och det som är anmärkningsvärt nu och faktiskt rätt så viktigt att tänka på, det är att den där åtgärden, det är någonting som borde få alla militärer att reagera i det här. Det är så. Ja. Och den talande tystnaden som kom, den är just talande i den meningen. Så kan det inte vara. Det är fel. Det är fel. Det här är någon form av konstitutionellt brott. Det är någon form av högmålsbrott. Och ändå gör den här Milli det. Jaha. Är han så dum i huvudet verkligen? Han kom bara, han snubblade in någonstans och fick lite extra stjärnor och eklöv på sina axlar. De har kanske ett eklöv där noga räknat, men skitsamma då. Det är ju lite, han är flaggman i alla fall, säger man då så. Ja, det är ju lite som det kan vara. Och det finns sådana politiska också. Här i Sverige finns det väl bara sådana politiska. För vi har ju inte hört dem skrika lugna ur sig. Över hur tokigt det här är. De är lojala. Sven Duva-typer. Fantastiskt. Riktiga duvhjärtan.
Ja. Tryggt. Ja, vi kommer tillbaka till honom i alla fall. Men en annan grej som kommer nu, det är att man vill se en KD-politiker som vill se en svensk Hammarskjöld-utredning. Det där är lite intressant att han blir nedskjuten över Kongo och vilka intressen som låg bakom det. Hur såg då så att säga, utvecklingen ut för kolonialväldes apologeterna, de här som tycker att det är så fint med att exploatera andra länder. Vilka var det, tror, vilka intressen fanns i de här sammanhangen? Vad hade Hammarskjöld gjort innan? Vad hade han varit inblandad i? Vilka kände han? Vilka förlopp hade han betraktat? Och så vidare. Kan det ha bäring på den här nedskjutningen? Hade han börjat bli stökig kanske? Hade han börjat tro som en maffiaboss att han hade verklig makt? Kan det vara så? Kan det vara så? Nu vill man ha en utredning. Kan det vara så att andra länders underrättelsetjänster faktiskt har belägg för att det här är inte, eller det är inte den officiella historien som gäller som beskrivning av verkligheten? Kan det vara så? Det kan det vara. Helt säkert. Och det börjar flaggas lite grann om den här Lockerbie-historien. Det börjar flaggas om att någon talade om för någon annan att han skulle göra på ett visst sätt. Var inte det han Bandar bin Sultan som är på tapeten när det gäller 9-11 som berättade för Muammar Gaddafi någonting om det här med libyer som var med bakom det där? Och hade inte de med Telub att göra förresten, de där lirarna? Var det inte någon historia med en Telub-affär också? Och någon Robot 70 eller kanske nej? Och sen den här sprängladdningen, den var ju fake, va? Så var det. Ja, ja. Och det finns många såna här som heter Khashoggi som är opinionsbildare på Malta också. Nej, det finns inte en enda. Finns det någon annan namn där och som... Jag tror vi har skrivit om det där några gånger, faktiskt. Faktiskt. Och det är dags nu. Den här Bernt Karlsson, han knackar på dörren igen. Innan när han satt på flygplanet så sa han faktiskt en reporter så här: jag är en av fem personer som känner till vem som mördade Olof Palme. Vad konstigt. Kan det finnas underrättelsetjänster som har koll på det här? Kan det vara så att kärnan i den djupa staten har fått stora delar av underrättelsetjänst för detta kollektivet emot sig? Och att det här har spelats under lång tid? Kan det vara så? Eller kan det uteslutas? Det är inte möjligt att det är så. Men ja, de kanske upptäcker att de faktiskt inte tjänar så mycket bollar på som de har gjort. Nej, så kan det ju vara. Jag vet inte. Vi har pratat om Kurt Julin Danfelt och hans förehavanden och det förra århundradet och framväxten av det moderna underrättelsetjänstkollektivet. I den senaste föreläsningen nu i Malmö i lördags, så, eller i närheten av Malmö där, så ja, då tog vi upp delar av det här ytterligare då, fast längre bak i tiden då, innan de 1900 där vi började den föreläsning som har legat ute tidigare. Och de här är ju bra att titta på, de här föreläsningarna, och lägga ihop över tid. Då blir det ännu mer tydligt hur det här mönstret och den här strukturen ser ut och hur man har agerat över tid med vilket syfte. Bra grej helt enkelt. Ja, det är väl speciellt ändå. Talibanerna poserar med glass och norska skidor. Det är ju glass på norska heter IS, så det kanske var lite humoristiskt av dem då. Och det är klart att bara telemarkskidor är ju, ja, vad är planen bakom bilderna, säger då man på SVT och har någon gubbe som försöker se tänkande ut där. Men ja, kan det ha varit i säck innan det kommer på sig det här? Kan det vara så att det är planerat? Vad kan det vara? Och varför flyr alla människor från Afghanistan? Jo, det är därför det ska bli så kärvt då naturligtvis med sharia-lagar och hela skiten alltså. Men de här gubbarna verkar ju rätt soft liksom. De åker radiobil, äter glass och kollar på norska skidor liksom. Jaha.
Men är inte det lite konstigt? Ska inte de vara mördarmördiska och såna här grejer? Och hålla på. De verkar tappa gnistan helt enkelt. Ja, men det behövs ju faktiskt för att det ska kunna bli någon stil på Sverige sådär. Och det är klart att om Sverige håller på så här i 200 år så är det ju ingen som riktigt klart för sig hur mycket infiltration och korruption som har spritts i den vägen. Så att säga, längs svenska intressens framfart. Det vet man ju aldrig riktigt. Det går ju inte att veta. De talar av naturliga skäl inte om det själva om det är så. Så det är som det är helt enkelt. Joe Biden stäms emellertid för vaccinkravet då. Vi måste skydda Arizona. Det säger man nog direkt i Expressen, delbar direkt. Och det är lite anmärkningsvärt, för det går inte alltid att dela från Expressen direkt. Så det är ju lite udda faktiskt. Och Arizona, ja, det är ju vad det är naturligtvis. BB 39. Sådär. Det är den stat som går först när det gäller valfusket i de här sammanhangen. Och det är mycket som ligger där och ska fram nu. Men det måste ta den tid det tar så att övriga perspektiv hänger med i utvecklingen av helhetsbilden i det här. Det skapar den större optiken och större förståelsen. Och sen gäller det alltså som vanligt att sätta ord på sina tankar kring det här. Det är vad det handlar om. Jaha, de här elbilarna som fungerar jättebra i Kiruna på vintern och såna här grejer. Den riktiga svenska köldhålen, där fungerar elbilarna som bäst då naturligtvis. Och ni har den här kinesiska Nevs ägare vid ruinens brant och har en skuldberg på blyga 2600 miljarder. Och möjligen är det väl så att elbilens era, den är möjligen inte här ännu, men den här upplagan i alla fall av teknologisk uppenbarelse som råder, den är nog inte så där jättelänge kvar på. Nej, det verkar ju lite dumt. Och totala utsläppen är naturligtvis av kolväten, om vi ska nu ta det som exempel, så är ju inte bilindustrin och bilåkningen någon sån här sensationellt stor del eller häpnadsväckande stor del. Det är däremot en häpnadsväckande liten del i det här. Och som sagt, hur det här ser ut globalt, det har ju naturligtvis en avgörande betydelse också. Då spelar det kanske ingen jättestor roll vad vi ens gör i det här lilla landet. Vad som spelar en avgörande roll, det är att människorna i det här landet faktiskt förstår vilka globala intressen som utgår ifrån det här landet i form av en given globalistfamilj och deras kontrollerade företag och den företagskontroll som de utövar på omvärlden. Det är viktigt däremot. Och som vanligt så är det ingenting som intresserar alla att prata om och skämmes ta med fan, liksom i de sammanhangen. Det är dags nu. Det är dags nu. Analysfirman App Annie anklagar, det är inte Annie Lööf alltså, men är anklagas för bedrägeri. Och de har gått med på en förlikning men har ännu inte erkänt. Och då kan man säga, vad är det som ska erkännas i så fall då, som är så känsligt att man inte erkänner det på en gång? Eller rättare sagt, är det så kanske så här att det här erkännandet kommer ju implicit och innebär att det kan bli effekter då, eller följdverkningar av det, rättsligt till och med, för andra parter som har varit inblandade i det här. En sak som vi kan vara säker på, den här att App Annie har betalat licensavgifter till någon. Och frågan är väl vad den där någon egentligen har haft för inflytande ur olika perspektiv eller i olika sammanhang. Kan det spela någon roll i det här? Det är en intressant fråga man ska tänka på nu. Jaha, och elpriset slår nytt rekord idag. Dyr vinter och väntar i södra Sverige. Ja, om så dieseln ska kosta 1000 spänn och katten och morsan ska bli galna, så ja, det är det som krävs alltså. Det är bara att höja elpriset i Skåne, hej vad det går alltså. De tillverkar ingen el. Och de här snurrorna, de går ju inte hela tiden precis. Men elen behöver de hela tiden i alla fall. Och det där är mycket speciellt med de här vindsnurrorna. Och det här får man inte dela. Det handlar liksom om hur
stabilt är systemet det här, och det är någonting som man inte får prata högt om i det här läget. De här som jobbar inom kraftnäten och som håller på med de där grejerna, de är rätt hårt påpassade kan man säga. De får inte dela sånt här. Det är ju lite sådär tänkvärt ska jag säga. Och man tar bort alltså inlägg som görs på Facebook i de här sammanhangen kring det här. För att se till att människor inte förstår att det här är liksom stört löjligt och ingenting annat. Men de kommer att förstå. Tillräckligt många kommer att förstå. I Kina så har vi den här Evergrande. Då har sina obligationer lite sådär halvskrynkligt till. Nu sina företagsobligationer och klarar inte att lösa de här. Och storleksordningen på det här lilla fallissemanget då, det är om man jämför då med Lehman Brothers då, så hade de 60 miljarder dollar. Men i det här då fallet så gäller 300 plus alltså miljarder dollar. Och det är ju så med de här, det finns ju derivat på de här och det sprider sig upp då i skuggbanksystemet, och där finns det enorma mängder sådana här fiktiva pengar skapade med de här obligationerna och kollateralerna på dem då, som alltså säkerheter då. Och de har gjort derivat på det här och som i sin tur har blivit nya finansiella instrument som har belånats och så vidare och så vidare och så vidare. Och det här är jättestort alltså. Det är den överlägset största grejen på planeten när det gäller de här finansiella instrument och konstruktioner faktiskt. Och den största marknaden på jorden är alltså valutamarknaden. Och det ska man tänka på. Handeln med pengar alltså är det största. Redan där måste man nästan tänka efter. Det är riktigt klokt det där alltså. De går ju inte att äta dem ens alltså egentligen. Så det är kanske inte så smart att göra så. Kanske. Mm. Men det kommer längs vägen. Det är en hel del som ska förstås då. Och My Corona då, det heter ju inte så, men My Corena säger man ju då, har då byggt en väldigt, eller håller på att bygga en väldigt fin fabrik i Falkenberg. Och ja. Och det handlar om proteinsyntesen. Mm. Och det här med metabolismen och proteinsyntesen och de här grejerna. Det är inte konstigt att inte Livsmedelsverket informerar om det här egentligen fungerar. Det är väldigt få människor till exempel i sådana här prestationsidrottssammanhang då, som helt skiter i den delen. Det brukar de flesta faktiskt komma på att det där är nog bra att sköta lite grann sådär. Och så finns det ju massa kunskaper sedan gammalt som verkar ha förvrängts och fått en annan innebörd och mening i det här. Och det är ju inte utan att man får idén om att ja, men ridsport eller romerska ringar i gymnastik eller ryggsim för all del. Tankar kring de där grejerna är nog fast bra att tänka på. Varför är det så där för egentligen? Och vad blir konsekvenserna av för ensidig träning till exempel? Hur påverkas en led liksom av att vara obalanserad? Och borde man inte kompensera då hela tiden för? Är det bra det att stå och slå tennis med en hand då, till exempel? Och egentligen blir inte det väldigt krokigt det där på slutet om man håller på det tillräckligt länge? Kan det vara så? Kan det vara så? För det är ju det handlar om. Hur länge håller man saker och ting i balans? Hur mycket symmetri har man? Hur mycket klarar det av att möta i form av motstånd mot den här symmetrin då? Det kan ju vara lite bra att tänka på nu i det här. Jaha, det blir ingen attack, lovade ju då naturligtvis massa politiker i alla fall. Eller rättare sagt Milli då. Men han är politiker, så det är ju, ja, han panikringde till Kina om Trump och det blir ingen attack. Och det här har man ju då tagit upp i Aftonbladet, och man kan väl säga så här, det måste ju åtminstone finnas några militärer som reagerar på det där och tycker det var väl ändå jävligt dumt gjort ändå. Och någon kanske till och med fattar att så där dum kan han ju inte möjligtvis vara liksom. Det idiotförklarar ju allt vad militär verksamhet heter då. Och frågan är ju liksom, vad har vi för militär värd namnet när man inte vågar stå upp för vad som är rätt och riktigt?
i förhållande till verkligheten. Vad är det för jävla människor? Är det lämpliga människor att vara militärer överhuvudtaget? I den mån vi nu behöver militär verksamhet, men det lär vi behöva en stund till. Men det är i vart fall inte lämpligt med den typen av själsliga och moraliska ställningstagande. Det är inte lämpligt, för det är inte för allas bästa. Det är inte en möjlighet alltså. MeToo är inte heller för allas bästa och inte Pride heller. Så även om det låter så. I Haaretz har man tagit upp nu att det är dags för judar att erkänna att det finns andra gudar. Och ja, rent logiskt så är det ju så, om man nu finns det en gud, så finns det väl kanske fler. Då måste man ju i sådana fall visa då i så fall att det är annorlunda. För hur vet man att det finns en om det inte finns flera då? Hur bevisar man det? Ja, och så vidare. Finns det en, så får man nog erkänna att det finns flera också. Det verkar väl rimligt. Eller har man monopol och tolkningsföreträde på frågans hantering? Många sådana här saker ligger precis utanför dörren och skräpar nu hos alla människor. Och knackar snart på och vill in. Och vill bli beaktade. Betraktade. Få en viss eftertanke kring sig. Och sådär. Ja, men som sagt, telekomjätten Ericsson köper sin första israeliska startup och kliver ut i ljuset av verkligheten öppet där nu. Och det är ju inte så att Israel är något stort land. Det är ingen mäktig geopolitisk spelare, så den tillmäts en massa grejer, men det är av helt andra skäl och anledningar. Men det hade ju sett konstigt ut om Ericsson hade haft en framträdande roll där. Det är mycket som hade blivit väldigt konstigt då. Med hänsyn taget till hur det här ser ut i botten och grunden då. Ur ett rent monetärmekaniskt perspektiv, funktionsmässigt perspektiv. 5000 afghanska flyktingar kommer till Ukraina. De kan förvaras i tidigare fängelser. Och det här är ju lite märkligt alltså. Av vilken anledning kommer de dit? Har Ukraina varit någon form av nav i något sammanhang i det här sammanhanget? Så kan det vara, va? Det kan ju vara så att det här med hamnar, smuggling, strategiska förträngningar, handelsvägar faktiskt används för. Kan det vara någonting som har med Afghanistan att göra? Har det tillverkats något i Afghanistan? Någonsin. För världsmarknaden. Så kan det ju vara. Och en rot kan ju vara, ja, vad den är. Eller vad man ska kalla det för. Bitter ägarstrid rasar om Nynäs. Och det är ju vad vi har sagt under en stund då. Nynäs Petroleum är ju någonting lite speciellt, och kopplingen då till Investor i de här sammanhangen. Nu har man ju till och med köpt en cementhamn i Nynäshamn, där en del i alla fall av hamnen, och man ska köra cement där. Och man, det här som Nynäs Petroleum pysslar med, det är något som heter, ja, Bituma är bolaget som heter det, men man håller på med en asfaltsprodukt då, och det går inte att tillverka asfalt i hela Norden då om man inte har den här. Och det är ju någonting som var ett stort huvudbry för då MSB och kolla upp där hur det här gick till. Och det var så stort problem som man hann inte alls kolla på det där med Cementa. Det kom liksom, hamnade lite utanför då helt enkelt. Men det berodde ju på att det var meningen att det skulle bli så. Men nu kommer ju alltså, ja, man ska säga, nu kommer Nynäs Petroleum upp i alla fall. Och det är bara att kolla på karlnorberg.se där. Och ja, det är bara att skriva Nynäs Petroleum, så jag vet inte hur många artiklar det är. Men det är ju hur många som helst alltså. Hur många som helst. Och det här är ju, ja, det här är väldigt, väldigt speciellt skulle man kunna säga. Och det är inget litet företag, 12 miljarder omsättning och ett rörelseresultat på 1,3 då. Och ja, det var ingen som ville köpa det helt enkelt. Sådär, och ja, det är som det är.
Men det kan absolut inte ha varit säcken har kommit på sig. Det kan absolut inte vara planerat så här. Det är inte till för att skapa en optik, för att skapa en opinionsbildningsmässig effekt någonstans som inte gynnar den djupa staten. Så kan det ju inte vara. Nej, okej. Precis. Och ja, vad ska vi säga? Man måste liksom förstå nu att den här verksamheten återigen byter ägare, har det väckt säkerhetspolisens intresse. Och Säpo har enligt ny lagstiftning från 2020 möjlighet att granska överlåtelser av aktier i verksamhet som har betydelse för Sveriges säkerhet. Men har hittills aldrig nekat en överlåtelse, uppger myndighetsbundna. Nu ska vi se här, det är sedan 20, det är ett år då alltså. Och då reser sig väl frågan, varför hade vi ingen sån lagstiftning tidigare, men det var fritt då att köpa och sälja sånt som var då hade betydelse för Sveriges säkerhet. Det kunde man hålla på med hur som helst på den tiden. På något vis så minskar förvåningen i så fall över att vi faktiskt befinner oss där vi gör. Och man kan ju undra då, hur kommer det sig att ingen har rest den frågan tidigare och varför kommer den här frågan upp just nu? Vad är det som är annorlunda mot tidigare? I de här, har det aldrig hänt någonting i de här sammanhangen någon gång alltså? Nej. Eller kan det vara så att det här handlar liksom om att motverka den djupa staten och den verksamhet som den djupa staten förespråkar? Aha. Ja, det är väl frågan om. Det är väl, ja, oro har tidigare uttryckts om det ryska intressen som finns i Nynäs, där den största skulden företaget sitter på ägs av ett ryskt oljebolag med kopplingar till Kreml, drar man till med då i det här. Och jag vågar påstå att det fanns nog en tanke från rysk sida att lägga sig i det här med oljan i Venezuela. Det tror vi faktiskt. Det tror vi faktiskt. Och det är klart att de får ju så att säga klä skott för det här i det här läget. Så är det också. Så är det också. Det är helt givet att det måste vara så här. Och så har vi då som vanligt har vi dagens Villa Kassman. Hockeyprofilen slängs ut från slottet, rasar mot tingsrättens dom. Förfalskning. Vi har fortfarande inte sett det sista av det där. Helt säkert. Det är fortfarande så att den ryska revolutionen ägde rum när den ägde rum med de inblandade som var inblandade, och det försvann massa artefakter och dyrbarheter från Ryssland. De tog vägen genom Sverige i en jättestor utsträckning, och det var så att under andra världskriget så var det den ryska staten Josef Stalin som hade tillgång till det här huset. Hur kommer det sig? Varför är det ingen som pratar om det för? Är inte det liksom lite motsägelsefullt och så vidare? Det kan man ju tycka kanske. Världens mest skuldsatta fastighetsbolag står på ruinens brant. Som sagt, Evergrandes kris blir en fråga för hela Kina och därmed för hela världen i det här. Det är meningen. Det är planerat. Det har varit i säck innan det kommer på sig. Det här syftar till att göra livet lite mindre roligt för den djupa statens apologeter. Helt enkelt. Jaha. Och Obama, Biden, afghanska ambassadören då, är nu en kinesisk finansierad akademiker bunden till såna här lobbyinggrupper. Och som ska neutralisera Peking. Jaha. Men han är finansierad av dem. Det där verkar svenskt. Han kanske känner några svenskar. Kan det vara så? Vilket metodval. Sällsynt. Märkligt. Eller inte. Eller inte alls alltså. Jaha, och ja, nu tycker flera stycken medlemmar av senat och kongress då att det här är inte så bra med den här Miley eller Millie. Det är lite dåligt rent utav, och nu börjar faktiskt de väsnas lite i de reguljära ledarna också, militära ledarna. Och ja, de kommer vittna under ed då
om det behövs angående de här påstådda mötena och så vidare. Ja, de är villiga att vita mot honom alltså. Kanske är det så att militära ledare måste saneras en smula, att det inte är okej med politisk militär. Att det är någonting dåligt för alla. Mm. Det kanske man ska tänka på nu faktiskt. Ericsson gör sig av med utvecklare i Kina och det kommer ju som en jättestor överraskning naturligtvis. Och ja, vad man ska säga. Ericsson uttalar sig så här då. Enligt Ericsson ska nedstängningen inte kopplas samman med resultatet i sommarens tilldelningar av årets utbyggnad av 5G i Kina. Ericsson fick 2% av Kina Mobiles uppdrag, att jämföra med 11% i fjol. Och av Kina Telekoms och Kina Unicoms gemensamma utbyggnad tilldelades Ericsson 3%. Även det betydligt mindre än fjolårets volymer. Ja, och i en skriftlig kommentar uppger Ericsson att man reducerar sin investering i äldre teknik 2G, 3G och 4G, vilket alltså inte skulle vara relaterat till den senaste mobilstandarden. Ja, det är ju vad det är nu här. Det tror jag nästan alla förstår som hör det här, kan läsa det där eller så vidare. Och det är till för att fler ska hänga på, fler ska förstå vad det här är för någonting. Att den här general Miley, han sitter lite pyngligt till. Om han spelar teater, det vet vi inte. Då kanske han inte behöver sitta så pyngligt till. Det kan ju vara så att säga regisserat redan från ruta 1 i hans fall. Och om det här är sant så är det då förräderi, säger Donald Trump. Och det får han ju support av väldigt stora mängder av den amerikanska militären. Direkt. Så. Nu när de högt upp har sagt sig villiga att vittna under ed i det sammanhanget. Det kommer att bli vad det ska bli. Jaha, det blir ökade insatser här då. Att den kinesiska versionen av CCCMs webbplats uppgift att det är CCCMs roll och historiska uppdrag att dokumentera, syntesis, sprida och bidra till utveckling och förvaltning av kinesiska företag. Och man får väl nästan vara lite sådär... Ja, Huaweis band med den kinesiska regeringen i hemlighet. Det ser ut som att forskningscentra infiltreras av Huawei och universitetet borde definitivt undersöka den här saken, och säger den här, en som heter Patterson. Det handlar alltså om Cambridge University, och skulle det kunna vara så att man har använt då Kina eller den kinesiska djupa staten som fordon för att infiltrera väst? Alltså att den djupa staten i Kina med sin styrning och de deltagande intressen som finns i den. Vilka skulle det kunna vara? Kan det vara sådana som har hållit på att flytta sådana här prov? Man har gjort sådana här labb där man skapar testning för covid till exempel. Det var några stycken stora artikel i Svenska Dagbladet. Jag tror att de flög ner och hämtade det. Liksom, det gick hur bra som helst. Kan det vara så? Ja. Kan det vara, va? Ja, vi vet inte. Varken Huawei eller den brittiska regeringen svarade på begäran om kommentar vid publiceringstillfället. Huawei är nog rätt så kontrollerat av den djupa staten, men det stämmer nog, fast syftet är nog inte riktigt det som man försöker göra gällande från svenska mediers sida. Det är inte den mediala bilden då sådär, utan det är den ondsinta, den här kommunistiska förtryckarregimen helt enkelt, den som tillåter privata miljardärer alltså. Så. Mm. Mm. Eller också spela Huawei med i det här. Och kanske skapades för den här uppgiften just som de håller på med just nu. Att exportera det som redan hade funnits i Kina rätt så länge. Kan ju vara så. Kan ju vara så. Jaha. Och ja. Det går ju så där alltså för många företag och så att säga, ofta eller nästan alltid så har de en koppling till en viss gruppering av globalister i en eller annan form. Eller kanske till och med bara finns registrerade på just den börsen som styrs och kontrolleras av den här typen av globalister. Igen alltså.
Ja, det är samma. Swedish Match, ett gammalt krygerbolag. De ska göra oss om med cigarrerna. Vi kommer ihåg Swedish Match historiskt, till exempel från herr Hewitt som förhandlade med Himmler och herr Wallenbergs vägnar. Han var alltså chef för amerikanska Swedish Match, och det här är ju avklassificerat material från CIA. Det gick alltså ut på att avsätta Hitler då den gången, och Hitler var ju dessutom då medveten om det här då efterhand, eftersom affär avlyssnade det här. Och vad ska vi säga? Vad ska en stackars flicka göra? De spelar med, de vill väl inte, men de är så illa tvungna nu helt enkelt. Facebooks nya glasögon gör succé i Svenska Dagbladet, och vad ska man säga? Det här får vi väl nästan se så här, att vi har redan idag ett väldokumenterat och övervakat samhälle med mobiltelefoner och säkerhetsramar i varje hörn. Att få tiotusentals nya Facebook-kameror på folks ansikten är nog ingenting som alla unisont ser fram emot. Nej, det kan man ju tänka sig. Och återigen, det handlar om Facebook. Det handlar om en roll som Facebook spelar för opinionsbildningen i samhället och på planeten i stort. Det här gäller att få en optik som gör att människor förstår vad det är för någonting de ser. Och börja sätta ord på det och kan föra resonemang kring det. Det är omöjligt att föra logiska resonemang utifrån bilder. Det är bara så. Jaha. Det är naturligtvis dags att tänka på det här med döda delfiner också, när det sker i samband med Färöarnas årliga slakt, eller vad man ska säga. Hur mycket ska dödas egentligen och varför? Vem bestämmer det, på vilka grunder? Och så vidare i det här. Det måste man ta och tänka lite allvarligt på nu faktiskt. Ja, och ovaccinerade stängs utifrån Berlins klubbar och nattliv då. Och det kan man ju tycka är lite sådär speciellt att det ska behöva gå så långt. Men det måste det tydligen göra. Tyskland är Tyskland. Det har gått långt förut. Ganska obehindrat. Man kan säga att ett speciellt mindset. Därför tycker svenskar och tyskar om varandra så bra. Faktiskt. Ja, men tysk romantik är ju vad den är, så att säga. Faktiskt. Och Atlanta Fed, de drar ner sin tillväxtprognos här med ungefär 40%. Det är ju knappt någonting då. Och det kommer väl betyda någonting, kan vi väl gissa då. Vad sägs om att det här systemet är skuldmättat och nu kommer gummit träffa asfalten vilken dera dag som helst, alltså. Finansinspektionen tar därför tuffare tag mot överskuldsättningen, och det är väl bara att säga det. Om betalningsmedlet består av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder, så skapar detta ett tillväxtkrav på reala värden på en ändlig planet. Och det borde väl vara tråkigt då för de här lånskaparna i så fall. Men det är ju så att det kräver ju tillväxt, eftersom räntan ligger utanpå det nominella beloppet och ändå måste betalas. Och inte, alltså den är inte skapad vid lånetillfället. Och därför blir det här latenta underskottet totalt sett ekonomin växande. Och efter en viss given punkt, skuldmättnadspunkten, då växer den jättesnabbt alltså. Och det har vi passerat för länge sedan. Jaha, och nyheter för skolan, SvD Kundservice, SvD säger att de har en vision om att ta upp ett demokratiskt samhälle börjar i skolan. Så då gör Svenska Dagbladet möjlighet för skolpersonal att utan avgift då använda Svenska Dagbladet i undervisning. Och då kan man väl säga så här, ur perspektivet av Bertil Torekulls avgång från Svenska Dagbladet, så kan man ju tycka att det verkar ju lite märkligt. Men som sagt, det är stackel påtaget och ingenting annat. Tro ingenting annat nu. Det är alldeles uppenbart. Det är ingen slump alltså. Det är ingen slump att det blir så här nu. Det är planerat. Jättenoga. Och cannabis kan tillåtas efter den här sprintstjärnan Shakira Richardson, som vi pratade om när, som vi trodde skulle bli något med, och det blev det ju naturligtvis. Och det där är ju, nu ska man utreda om det finns någon, så att säga, anledning till att ha det där dopingklassat då.
Och om det inte finns någon anledning att ha det dopingklassat, då blir ju det här med lagstridigheten plötsligt lite annorlunda. Och då blir ju så att säga lagstridigheten i det här med dopingklassade preparat helt plötsligt väldigt annorlunda också i det här. Och möjligen är det väl så att de här systemen, de juridiska systemen, rättssystemen, har använts på ett lite lustigt sätt eller märkligt sätt, eller kanske rent ut så att det är skapat på ett så konstigt sätt för att det ska gå att använda som medel för förtryck på det viset. Det är inte till för allmänhetens bästa. Det är till för enskilda intressens bästa. Och det kan man ju ta och fundera lite på om det är så jävla lämpligt på lång sikt. Coronatesterna är en guldgruva för kriminella. Det visar sig att det är fullt med bedrägerier i de här sammanhangen också. Och det kom ju som ett jävla otippat brev på posten, eller inte. Så var det naturligtvis också då. Är det ägnat att skapa förtroende för det här systemet? Att det kommer nu i medierna om det? Skulle medierna vilja kommunicera den informationen av någon anledning? Av vilken anledning då? Är det för de vill befolkningens väl? De vill allas bästa helt plötsligt? Nej, det vill de inte. Så varför gör de det här nu då? Ja, vad kan det vara? Vad kan det vara? Och som sagt, det är många som är oroliga för den här auktoritära staten som håller på att växa fram. Den kommer inte att växa fram. Det blir inte så. Det här är slut nu. Och med det sagt så är det här myset slut nu. Och ni ska ha det största av tack för allt ni gör. Verkligen. Ni ska ha tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha tack för att ni hänger på kanalen. Ni ska ha tack för att ni engagerar och gör hela den här upplysningsverksamheten, det här folkbildningsprojektet, levande. Ni ska ha stort tack för att ni får människor att börja kommunicera med varandra. Och ni ska ha ett stort tack för att ni hänger på telegramtjänsten förstås, och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Med det sagt så är det väl onsdag slut då. Jag får önska härskapet en trevlig onsdag kväll, så hörs vi på fredag. Trevlig helg blir det då. Och fredagsmys blir det också. Trevlig onsdag kväll.